äntligen fått in våra Alu 330 Cruise som är byggt på vårt otroligt populära aluminiumskrov som är 3,30 långt. Man kan köra det med rorkultmotor eller som många har med vårt jockeysäte. Och nu kommer då med våran nyritade DLX-soffa och vårt nyritade DLX-konsol. Som man ser på soffan så kan man sitta två stycken. Den har ett skönt vadderat ryggstöd och DLX-dynorna med det här diamantmönstret på. Stor förvaring under soffan. Där sitter även batteriet. Och som ni kan se så har vi så mycket kabeldragning som möjligt är dold i skrovet. Och det gäller även bränsletanken som vi ska kolla på senare. Rattkonsolen med mittmonterad ratt och sidomonterat gasreglage. Ovanpå rattkonsolen kan man montera sin navigation och har även ett stabilt grabbräcke att hålla sig i. Bak i aktern så ser man där kablaget kommer upp och man ser även fästen till om man vill montera på en targabåge så är det förberett och klart för det. Motorn som standard monterar vi med en Mercury 20 hästars direktinsprutad motor som är oerhört kraftfull till den här båten och ger en toppfart om man är själv på ungefär 23-25 knop. I fören finns det två stycken stuvfack och i det stora facket så monterar vi bränsledunken och även slangen går under skrovet och kommer upp bakför motorn. Framför där så är en liten lucka där man kan lägga ankare och tampar och så vidare. Bredvid rattkonsolen så finns även en sits för en person man kan sitta. Och har även den en vadderad dyna med diamantmönstret på och förvaring under. Under där kan man även se kabeldragningen och genomföringen i skrovet. Precis som alla våra aluminiumskrov så finns det lyftöglor både i aktern och två stycken i fören. Alla skroven har en soft teak som vi säger. Den är svart och med vit nåt. Dels är den mjuk och skön att ha fötterna på och den ger även lite god värme om man kör när det är kallt. Då tror jag att jag har fått med allt det väsentligaste som rör Alu 330 Cruise. I nästa video så ska vi åka ut och köra den ordentligt här. Jag hoppas på Vättern och i annat fall blir det Ebbun. Det jag vill tillägga är att den här uppsättningen med Cruise-soffan och Cruise-konsolen kan man även få till våran aluminium 360 och våran aluminium 380 båt. Så vi ses i nästa video. Då drar vi. Tjoho! Full pelle bara. Det är bara att stå på med den här båten. 23 knop. Rätt. Förhållandevis stora vågor. Den går så otroligt bra i vattnet och jag pressar den. Jag kör med en hand, håller kameran ner, pressar båten och den bara går och går. Helt fantastiskt.